Rådjur. Rådjur. Älg. Lodjur. Lodjur. Räv. Räv. Sorg. Björn. Björn. Varg. Varg. Dovhjort. Dovhjort. Kronhjort. Kronhjort. Hasselmus. Hasselmus. Järv. Järv. Mårdhund. Mårdhund. Grävling. Grävling.
Myskoxe. Myskoxe. Hermelin. Hermelin. Vildsvin. Vildsvin. Ekorre. Ekorre. Mink. Mink. Mufflon får. Mufflon får. Igelkott. Igelkott. Mån. Mån. Hare. Har iller. Iller. Råtta. Råtta. Mullvad. Mullvad. Vessla. Vessla. Näbbmus. Näbbmus. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera för att se de senaste videorna.